34-33. Sara köpte andelen i en fond som visade sig öka med 6% på ett år. Efter första året var värdet på hennes andel 16 960 kronor. Skriven ekor hon till situationen. Så köper vi X, det gamla värdet på fonden. Och så förändringsfaktor är 106%, alltså från 100 till 100, den har ökat med 6%, eller 1,06. Så nya värde är lika med gammalt värde multiplicerar förändringsfaktor. Multiplicerar med där. Så har vi 16 960 är lika med gammalt värde, det vet du inte. Multiplicerar 1,06. Om vi dividerar båda led med 1,06 så får vi x är lika med 16 960 dividerat med 1,06. Då är det 16 000 kronor kostade fonden från första början. Vad är frågan förresten? Skriv en ekvation till situationen. Det har jag skrivit. Jag skriver A här nu då. Har vi x multiplicerat med 1,06 är lika med 16 960. Och sen, hur mycket pengar köpte hon för? Så vidare är det 16 000 kronor. Så om ni vill veta 16 000 plus 6%. Så hoppas att ni kommer till 16 960 kronor.